Så här gör du för att läsa ut felkoder på en Volvo 740-88B till 92, även 940 till och med 95. Börja med att öppna motorhuven. Leta sedan upp felkodsdosan som sitter vid vänster fjäderbenstorn. Felkodsdosan kallas även för diagnosuttag. Den består av en lampa, en knapp, 6 hål och en sladd. Sätt sladden i det uttag du vill ta fram felkoder ifrån. Alla hål har inte någon funktion kopplad till sig. Tvåan och sexan är det hål som är standard, men det kan även finnas funktioner till de andra hålen, exempelvis om din bil har ABS eller AC. Tvåan är för bränslesystemet och sexan är för tändsystemet. Vrid på tändningen till läge 2. Tryck sedan på knappen i cirka 1,5 sekund. Nu ska lampan börja blinka. Två blinkningar i rad betyder en tvåa. Efter ett litet uppehåll talar dosan om nästa siffra. Här fick jag fram felkod 223. Tryck en gång till på knappen för att visa nästa felkod. Finns inte fler felkoder visas den första igen. Datorn kan lagra upp till 3 felkoder. För att radera felkoderna måste du först ha visat alla felkoder. Därefter trycker du in knappen i cirka 5 sekunder. Lampan ska börja lysa med fast sken. Tryck återigen cirka 5 sekunder på knappen. Nu ska lampan slockna och felkoderna vara borta. När inga fel hittas visas koden 111. När du är klar med ett hål stänger du av tändningen innan du flyttar testkabeln. Tändningen ska alltid vara avstängd när testkabeln flyttas. Mer information och en lista med felkoder kan du hitta på Sveriges Volvo-forum. En länk till rätt tråd hittar du nedanför denna video.